Nilsen bryter dödläget och vilket mål säger också. Falun tar ledningen av finalen knappt 2 minuter in i andra perioden. Emil Nilsen med ett elegant nummer. Ja, han förstår det en andra gång i det här bytet, bara lite... Han har också efter ett par studsar, här Lundmark på nytt, hittar Rud. Rud försöker med en annan delikatess och Lundmark och Backby på returen. Falun dubblar ledningen. Ja, men det är ett bra byte där från hela formationen där... Rud ungefär, ska vi säga, gör en golvsorg som är lite misslyckad men samtidigt leder till någonting badan. Där Malte Lundmark stampar upp den och skjuter i en bra räddning från Kalle Benning först, men returen släpps utåt som Backby kan trycka till på ett. Lundmark, Emil Johansson, garanten Karlström vänder om och den träffar en Kalmarsundspelare och Benning upptäcker den sent. Langer har med sig Kim Nilsson på bortre, letar den passningen och är det reducerat. Nödvändig reducering efter 6 minuter och 56 sekunder och det är förstås Kim Nilsson, elegant framspelad av Langer. Ja, ett jättefint innebandymål från Kalmarsund. Smäller upp mot munnen, så det var okej, fortsätta spela till vänsterbacksplats. Rud mot bortre, Björkström läser Lundmark och då leder Falun med 2 bollar igen. Sent i andra perioden ser Falun till att öka avståndet igen. Det ser ut på följande vis. Ja, men det är en fin diagonal från egna initiativ. Så vet man att det finns Backby där som en trygghet, så vågar man också lite mer. Haglund sätter upp för Lindström och Ren är tät längs golvet. Andra hållet då med Holmgren. Där kom Haglunds fot i vägen, men Wetterén snappar upp en andra boll. Och Emil Nilsson är 2-målsskytt. Ja, lite slumpmål där, men jättebra byte från Evin Nilsson som i vanliga fall kanske vi ser ganska mycket på backpositionen, men fyller upp där och ja, ni får till sitt andra mål. Wettergrens lilla delikatess i samband med att han säger missar skottet som blir en bra framspelning ska tas med också. Har gjort Nilsson, de bara vända runt och skicka in den. Berg, Lundmark och Rud. Och så har vi Björkström liggande, men det spelas ändå och då studsar den in. Lundmark får in den där via stolpen och Benning och det är 5-1. Ja, vi får se här på reprisen vad det är som händer egentligen, men mål är det i alla fall och... Det är Malte Lundmark som gör mål igen. Istället för Björkström här så är Langer just nu på en backposition i alla fall. Ihop med Björke och det är 6-1 när Wettergren hänger dit den där. Viktor Wettergren ser till att det nu är 6-1 Falun. Kanske på den där ytan som Langer. Ja, men det är snyggt gjort där utav Falun som rullar. Kim Nilsson får läget och då gör han sitt andra. 2-6. Ja, tid finns och differensen är nu bara 4. Kim Nilsson alltså med sitt andra mål den här kvällen. Ett prydligt avslut efter att bollen hamnat där lite slumpmässigt får man väl säga. Positionsbyten. Galant har flyttat in där, men det blir Johansson istället på bortre. Det är ett fint powerplay-mål här.
inte helt likt kanske det som vi såg Pixbo göra igår när Eliska Kruppner var för att slå in, in bollen. Men här är Emil Johansson lite mer på stolpen och smyger upp där och kan få en fin passning här utav Malte Lundmark som säger att han står ganska. Enström, Holmgren, August Bergqvist inne då också. Får speltid där, första bollkontakten är strålande och han ligger bakom att Falun gör 8-2 och kanske är det där den definitiva spiken i kistan. Ja, men det känns väl lite så. Det är inte många minuter kvar här, 8-2 på tavlan. Jättefint utav Falun. Ja, men där vi förlänger bollen bakom mål. En snygg, det är en bakom ryggen och mellan benen passning som sedan genererar att Wettergren kan... Snirklar sig loss där nere möjligen. Rönnklint fasthållen. Berg. Och här Holmgren får han ett försök till möjligen. Spelar för Wettergren som kan bli tremålsskytt och det är han också. Fram till 9-2 och vi ska titta på det här målet. Men vi ska väl också prata lite grann om Falun som sätter ner foten riktigt ordentligt här sammantaget ikväll. Ja, men lite så är det väl. De visar att de är numret större i, om inte bara över flera matcher, men i alla fall i den här matchen. Man ser också lite annorlunda ut. Men ja, idag ville det sig inte riktigt för Kalmarsund. Och Ryd ser till att det blir tvåsiffrigt av det här innan det är klart. Framspelaren av Lundmark, en av matchens främsta, sätter han dit 10-2. Ja, men det är fint av Enström som lurar upp hela Kalmarsundförsvaret. Tänkte jag säga som står högt upp där och sen... Matte Lundmark får lägga en fin pass på Bottre som han gjort tidigare.